När man söker i biblioteket så söker man på ett väldigt brett sätt. Man kan få väldigt många träffar, eller kanske ingen alls. Ibland måste man alltså gå in i det specifika, och då gör man det på bäst sätt genom att gå in i databaserna. Så när man är på bibliotekets webbplats scrollar man ner till den plats där det står våra guider och klickar på knappen till bibliotekets guider. Då kommer man till en lista och det ämne som ni tillhör, det är ju ekonomi, och då klickar vi på den. Ni får en välkomstsida och sen ser ni att det finns en rad olika rubriker som man kan faktiskt bli väldigt nyfiken på. Bästa sättet att botanisera runt och lära sig sidan, det är att göra det på egen hand. Jag siktar in mig på databaser, artiklar och klickar där. Under tidigare tillfällen inom informationskunnighetsundervisningen så har vi gått igenom bland annat ProQuest och Emerald. Så idag tänkte jag att vi skulle gå in på Science Direct, som är en stor bred databas med många ämnesområden. Och där är det jätteviktigt att man verkligen specificerar vad man vill ha tag på. I det här formuläret behöver ni gå in i den flik som heter Journals för att få de bästa förutsättningarna. Jag vill söka på organisationsbeteende. Så jag lägger in det i första fältet och givetvis blir det som en fras då. Jag byter ut All Fields mot ett annat fält här. Och här är en bra sak tycker jag. Det är Abstract Title Keywords. Man söker i alla tre de betydelsefulla fälten samtidigt. Jag vill kombinera Organizational Behavior med Leadership. Och jag begränsar på samma sätt här. Abstract, title och keywords. Sen går jag ner till rutan här. Och väljer att scrolla ner så jag hittar Business, Management and Accounting. Då har jag begränsat mig ytterligare att jag vill ha inom det här ämnesdisciplinen. Jag klickar också i att jag vill ha tag i artiklar. Att ta från 2007 och till nu, det känns lite lång tid. Så jag ändrar så att det blir från 2012 till exempel till nu. Då kan man börja där och testa. Och då klickar jag Search. Jag fick då 83 träffar. Och det kan man säga är en bra sökning. För att 100 träffar och färre, det är när det är som bäst då. Och då tänkte jag titta här lite grann vad som finns för olika artiklar. Då hittar jag en artikel här som verkar spännande. I tidskriften Leadership Quarterly. Jag klickar på artikelns titel. Och får då lite mer information. Jag får ett abstract med en gång. Jag får tag i keyword. Men jag vill ha tag i själva artikeln i PDF för att kunna bedöma om det är en vetenskaplig artikel. Så då klickar jag på Download PDF och här är den. Och det ni kan se här direkt på sidan, det är Article Info. Där beskriver man peer review-processen som vi har talat om tidigare. Sen finns det även keywords och det finns abstract. Ska vi också se om resterande beståndsdelar finns. Och då fortsätter man precis som vanligt. Om ni har hypotes, ni har genomgångar av olika slag, metoddel, ja. Resultat och en hel del diagram och tabeller. Och om vi scrollar ner här
så kommer ni även slutligen att se att det finns ganska många referenser. Ja, väldigt många till och med. Och det är också en viktig beståndsdel i det här med att ha en vetenskaplig artikel framför sig. Har artikeln inga referenser, då kan ni inte använda den. Vi tar och går tillbaka hit igen. Då ser ni att vi fick upp tips på flera artiklar inom området. Man bara kan klicka sig vidare på. Hade artikeln varit citerad av andra så hade det stått här under Citing Articles. Så går det till när man söker efter artiklar i Science Direct. Och är det så att ni undrar över någonting så tveka inte utan kontakta. Lycka till med era sökningar!